Jag var gift med Micke Ottesson. Och vi var mitt i livet när han fick sin sjukdom. Han var 39 när Alzheimers flyttade in hemma hos oss. Och då var vår gemensamma son 3 år. Innan Micke blev sjuk så var han väldigt självständig. Väldigt stark i sin sig själv. Glad och bjöd mycket på sig själv. Och brandman och aktiv. Och när sjukdomen flyttade in så blev han nästan tvärtom. Han blev osäker i sig själv, vilsen, och han hade jättekraftiga humörsvängningar. Och det vände upp och ner på vår vardag. Jag valde att vara hemma med honom i 3,5 år innan han flyttade till boende. När Micke blev sjuk och vi kom in i vårdhjulet så att säga, så frågade de vad vi behövde. Och när man är mitt i det så hade jag svårt att säga att det här behöver vi. Och när jag efter det frågade saker så sa de att det fanns inte, eller det skulle vi någon kolla efter. Eller, för det var nytt för dem. Så att jag hade inga frågor och de hade inga svar att ge oss. För att de hade inte varit i samma situation innan. Vi fick ofta höra att Micke var unik i sin situation. Att hela vår familj var unik. Att eftersom vi var så unga. Så det fanns inga mallar för dem att gå efter. För de hade ju bara när det kommer till äldre. Inte mitt i livet med barn och jobb och allt. Stödet som fanns det knappt för Micke heller. Och ännu mindre för mig. Jag fick till mig att jag skulle ta egen tid. Men det är jättesvårt när Micke inte kunde vara själv. Och Micke fick ju tips att gå till kurator och prata. Men har man inget minne så det ger ju en ingenting. Så ett stöd fanns det inte för oss. Jag efterfrågade efter familjer i likasinnade situationer som vi. Och då fick jag informationen om det här lägret. Och då mailade jag till lägret och anmälde oss till det. Men det tog ett tag innan jag hittade informationen om det. Första lägret var blandade känslor. Man såg fram emot det. Just för egen tid med barna. Och fokus var på oss. Vi fick tillfälle att vara tillsammans. Annars så gav jag mycket av min uppmärksamhet till Micke. Barnen kom lite i skymundan. Men sen var jag även nervös för vad som skulle väntas. Alltså när man väl kom fram. Det är svårt att beskriva lägret med ord, utan jag känner att det måste upplevas. För det är något magiskt att gå in i ett rum och man känner en stark gemenskap, ett starkt band med främmande människor. För att även om vår situationer är sorgliga och orättvisa så behöver man en gemenskap. Och det får man verkligen på de här lägerna. Och man behöver inte använda några ord. Utan det som sitter mitt emot förstår vilken smärta man bär på. Jag och min familj har varit på lägerna 3 gånger. Och så har jag även varit en gång som föreläsare. Och skillnaden där måste jag säga att det inte är så mycket. För att gemenskapen är så stark. Det är som inte ledarna och vi, utan alla är tillsammans. Och jag och Micke valde att vara öppna om hans sjukdom. För att han ville få bort skammen som finns om den. Och jag upplever, ju mer jag har pratat om vår situation, ju mer har jag kunnat läka.
Och kan vår situation eller våra lösningar, våra tips och tricks hjälpa andra, så vill jag jättegärna göra det. När man åker hem från lägerna så åker man med en lättnad, men även sorg. För man har skapat nya kontaktband. Man har bytt nummer, man har bytt mailadress. Man har kommit sina barn närmare på en djupare plan. För att man har kanske pratat om saker som man inte vågar göra hemma. Och de har fått leka och umgås med andra barn som är i samma situation. Och jag har fått kontakt med folk som jag även har kontakt idag. Så vi har ju mailkontakt eller sms-kontakt när vi behöver stötta varandra. Ju mer ni tvekar på att åka på sånt här läger, ju mer tror jag ni är i behov av det. Det krävs rätt så mycket mod och vilja. Men när ni väl kommer dit så lär ni inte ångra er. Det är en upplevelse som man måste bara göra. Du känner dig mindre ensam, men du får mer styrka, mer energi. Det finns inget negativt med att komma på väg på sånt här läger.